Hej allihopa och varmt välkomna till min bullet journal setup i augusti. Mamma håller på att köra igång gräsklippan här för att jag ska spela in här borta och vi behöver röja lite grann. Så hon ska hjälpa mig och röja upp det här så jag kan spela in min lilla bullet journal video. Då kör vi! Kör vi! Woho! Vilket jobb du lägger ner. Och jag ska filma en video. Och vi ska väl knipsa de här också. De här små, ja vad de nu heter. Och har vi alltså hittat ett myrbo här i stubben där jag tänkte att jag skulle spela in. Ja men det måste ju vara. Ja det är det. Och fy. Jag har hittat gjort ett fynd här. Jag ser det. Det här kan vi göra ett bord av. Ja. Det här var fräsch. Oj. Lösning nummer två. Nu har vi tagit den här stora stubben som mamma hittade bakom boden. Lagt den här med lite fint rosa norrlandsgräs. Och så har jag lite sån här, var det rönn eller lön eller? Rönn, precis. Som jag tycker är så himla fin. Vi ska bara stabilisera den lite här med en liten kartong. Från sängleveransen. Från sängleveransen. Sådär, nu är det klart. Alltså ni ser ju hur mysigt det här ser ut. Mamma har hjälpt till här och satt upp stegen med ett liggunderlag med stativet som filmar neråt. Sen har jag ju stubben här med en liten kaffekopp och min bullet journal som jag ska malla upp idag. Och sen har jag en liten sittarea här med lite produkter som är sponsrade från Personlig Almanacka. I augusti nu så ska jag ha en tävling med dem nämligen. Där jag kommer tävla ut ett presentkort till er. Så att jag klickade hem de här i samband med tävlingen. Så det här blir då reklam för Personlig Almanacka. För jag kommer testa dem här idag och visa upp dem och sådär. Och jag tänker att vi börjar med en liten unboxing. Först och främst så har jag beställt de här unipennorna i tre olika tjocklekar. Sen de här Stabilo färgpennorna som är helt och hållet magiska. Därefter två stycken bokstavsstensiler som jag varmt kan rekommendera. Och sist men absolut inte minst så beställde jag nya markers i lite ny förpackning. Jag tog dock bara ut tre stycken av dem för att jag vet att jag brukar bara använda de tre färgerna. Och nu hörni så är det ju dags att köra igång. Jag hoppas att ni har laddat upp med en stor kopp kaffe. Det är i alla fall jag gjort här när jag sitter och spelar in min voiceover. Och jag börjar då med att rita en liten eld. En liten solnedgång för att det är ju verkligen någonting som representerar augusti för mig. Och därför vill jag verkligen, ja trots att jag gjorde det förra året också, det här temat så vill jag verkligen göra det igen. Jag vet inte om jag gjorde exakt det här temat förra året, men det var väldigt likt med solnedgångar och sådär. Så jag kände att jag ville, ja, göra det igen och förhoppningsvis göra det lite bättre också. Jag la till lite himmel här, lite mysig lila, rosa, orange-aktig himmel. Sen gjorde jag lite hav och när jag väl var klar med det så gick jag självklart in med lite reflektion här i havet och gjorde även små bruna, ja vad ska man säga, vedklabbar här under elden och fyllde i elden med lite fejdande, ja, effekt mellan orange och gult. Jag fyllde också i den här lakorven som jag la till och sen så fyllde jag bara i sandstranden innan det var dags att gå in på nästa sida. Och här börjar jag med att skriva augusti med min Uni Brush Pen som jag har sedan innan. Och sen så går jag in med en Uni Fineliner och gör väldigt detaljerade kräftor här som ni kan se. Och de var väldigt lätta att göra faktiskt. Det var bara att, ja, fylla i väldigt, väldigt enkelt med små kräftsträck och sen gjorde jag också en badboll här. Och som ni ser så är den här vyn uppifrån så jag gör havet här och sen så går jag också in med sandstranden. Och jag tycker att det här blir en väldigt fin effekt, alltså från den första sidan som är liksom stående till den andra sidan som är liksom uppifrån. Jag tycker det blir väldigt fint i alla fall. Sen går jag också in med den här badbollen som sagt och fyller i den med rött. Jag fyller också i kräftorna med rött trots att jag vet att levande kräftor är ju inte röda. Men jag kände att jag vill ändå fylla i dem rött för att det är ofta så man porträtterar kräftor när man väl gör dem. Därefter så går jag in på mitt månadsuppslag, eller min månadsöversikt rättare sagt. Och jag älskar att augusti börjar på en måndag. Det är ju någonting av det mysigaste som finns. För att det, för min del i alla fall, alltså jag som är lite av ett organiseringsfreak och älskar planering, för mig blir det liksom att nystarten på den nya månaden blir ännu starkare när det börjar på en måndag. Så att jag är jättelycklig över det. Jag fyller också i, ja, resterande dagar såklart här som ni kan se. Och det här tar ju en liten stund, men det är så värt det för att jag älskar att bara kunna slå upp det här månadsuppslaget varje
månad och jag ser vad jag ska göra, fylla i vilka dagar jag ska hålla på och jobba på mitt extra jobb på ett gym. Jag har ju faktiskt tagit lite extra pass nu eftersom att jag vill spara till både körkort och en ny kamera, så att jag kommer fylla i ganska mycket jobbpass den här månaden. Men ja, hur som helst, jag går också in med mitt tema här och fyller i små badbollar på de dagarna som inte hör till augusti. Och sen är det dags att skriva ut datum på varje dag. Det är ju 31 dagar i augusti, så jag skriver från 1 till 31 och sen går jag också in med veckodagsrubriker, alltså måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Sen återstår ju bara att färglägga och jag är så himla nöjd med de här röda små badbollarna. Jag tycker att det verkligen gav färg till mitt lilla uppslag och nu går en liten fluga där. Jag vet inte om ni ser det, men den satt och mös med mig där en väldigt lång stund. Men jo, nu ska vi då fylla i lite hav, ja inte sist men inte minst, utan vi ska också fylla i sand också, kommer jag på. Så att hav och sand ska fyllas i sist men inte minst och därefter så är det ju dags att hoppa vidare till nästa sida. Och jag kommer inte ha några trackers den här månaden. Jag kände dels att jag kommer jobba så mycket så att jag kommer komma in i mina rutiner på ett annat sätt, alltså jag kommer jobba på extra jobbet väldigt mycket och då kommer jag in i mina rutiner på ett annat sätt än vad jag gör när jag jobbar självständigt, alltså när jag är egenanställd och enbart håller på med YouTube. Så att jag känner att jag behöver inte riktigt trackers den här månaden, utan det jag kommer fokusera på är YouTube utöver mitt extra jobb. För att YouTube är ju trots allt det som jag gör till 70% och mitt extra jobb är ju till 20% egentligen. Nu kommer ju kanske mitt extra jobb ta 50% så det blir 50-50, men ja, jag ville ändå fokusera bara på extrajobb plus YouTube och inte fokusera på massa trackers och att jag ska gymma vissa dagar och gå powerwalks och sånt där, för att det kommer jag göra ändå. Jag går också in med de här stencilerna här och jag älskade dem. Jag kan dock rekommendera att gå in med en väldigt nyvässad penna, för att nu gick jag in med den här röda pennan som jag hade nött ner väldigt mycket på tidigare sidor, så att det var lite svårt i hörnorna, men ja, jag kan varmt rekommendera att ja, använda såna här stenciler, för att det gav verkligen underlättning och det gjorde det roligare att göra såna uppslag. Sen skriver jag siffror från 1 till 30 och det är då videor som jag tänker att jag då ska checka av under månaden. Mitt mål är ju 30 videor, men vi får se hur många det blir. Jag hoppas verkligen att det blir 30. På andra sidan här så går jag in med min publicerat mall, alltså videomallen kan man väl kalla den. Och den fungerar ju på så sätt att jag gör streck här i mitten och sen skriver jag datum från 1 till 31. Och från varje datum som jag har publicerat en video så skriver jag då titeln på videon. Och på så sätt får jag koll på vilken dag jag publicerat vad, istället för att bara veta hur många videor jag publicerade. Jag går också in med röd färg här i borden för att följa mitt röda tema och sen skriver jag publicerat med skrivstil och jag går också in med en brun kulör och skuggar den här texten lite grann för att göra lite coolare. Sen är det dags att gå in på nästa uppslag och det här uppslaget blir extremt tråkigt just nu för att jag har inte gjort mer än att bara skriva rubriken kickoff. Och anledningen till varför inte jag har gjort mer det är för att jag vill sätta mig ner i lugn och ro när jag väl ska ha min kickoff i slutet av augusti, tänker jag att jag har planerat in den, och skriva in då vad det är som jag vill uppfylla och vad jag vill göra framöver. Så att jag tänker att det här kickoff-schemat som jag kommer då fylla i så småningom, det väntar jag med tills jag känner att jag har tid och koll på vad jag vill uppnå och vad jag vill göra under min kickoff. Jag går också in här med min lilla sömntracker, för att den trackern kommer jag nog aldrig gå ifrån. Och jag blev inte jättenöjd med själva rubriken på den här trackern, så att jag har faktiskt gjort om den nu i efterhand. Så att nu står det sömn med sån här textilmallssiffror och jag är så mycket nöjdare med det. Jag skrev faktiskt med rosa text och det är mycket lättare att skriva då med en nyvässad penna, kan jag bara be och informera er om, i de här textilmallarna, så att det kan jag varmt rekommendera. Men jo, nu när jag har skrivit allting här så är det faktiskt sista uppslaget, så vi ska gå på en liten flip-through. Här har vi första sidan, väldigt väldigt nöjd, så inspirerande. Sen har vi månadsöversikten som jag också är väldigt väldigt nöjd med. Därefter YouTube-uppslaget som är väldigt minimalistiskt men
enkelt och motiverande för mig i alla fall. Och sist men inte minst kickoff som jag kommer fylla i och också sömn som jag då har gjort om titeln på. Men i övrigt ser den likadan ut. Och det var allting för den här videon, hörni. Så tusen tack för att ni har tittat. Jag hoppas att ni har tyckt om och kör upp er bullet journal med mig. Och jag hoppas också att vi ses i nästa video på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om er. Mwah.